Nej, det var ju ingenting som vi i bandet kom fram till, utan det var ju våra goda rådgivare då, management och så vidare. Just snacket som gick, det var ju det att nu kommer pengarna in så jävla fort här och det finns inte tid att bilda liksom bolagsbildningar och så vidare och vi liksom stod där, okej då, tyckte vi. Flytta utomlands då, liksom. Det kan vara häftigt, tyckte vi. Jag ville ju inte flytta utomlands egentligen från början då, utan jag var kvar i Sverige och de andra 4 flyttade. Ville väl... Jag tog kontakt med en kille i Sverige som jag ville skulle hjälpa mig med ekonomin. Och han tittade igenom papperna som fanns då på vårt management och sa att jag vill inte jobba med det här för det ser så tråkigt ut i de här papperna så att jag skulle råda dig att också flytta utomlands. Och det tillsammans med lite övertalning gjorde väl att jag också flyttade till slut då. Det var väldigt ogenomtänkt från vårat håll som bandmedlemmar. Vi tyckte bara att säger de det, då är det väl det som är bra då. Tyckte vi. Och jag menar, så här i efterhand så var ju det dummaste vi gjort egentligen. Europe stod på höjden av sin karriär. The Final Countdown låg etta på listorna världen över. Bandet åkte i privatflygplan mellan spelningarna, medan ett stort antal långtradare körde utrustningen mellan konserterna. Miljontals kronor spenderades på påkostade scenbyggen och den bästa ljud- och ljusutrustningen som fanns att uppbringa. Det blir gärna elefantiasis i såna här grejer. Vi gjorde en Amerikaturné och vi hade ett podium på scenen. Trumpodium och grejer som var jävligt flott och bra. Som kostade $100,000 att bygga. Och så ska vi göra en Europaturné och så säger jag, men då skeppar vi över podiet från USA. Och så säger grabbarna, nej, gör ett nytt. Och man säger, det är $100,000, det kanske kostar oss $20,000 att skicka det. Och då har vi $80,000 som är era pengar. Nej, det är inte våra pengar, det är produktionen, säger de. Och det försökte jag förklara 1 miljon gånger. Alla pengar som finns i omlöp här är era pengar. Och alla omkostnader vi drar på dras från era pengar. Det är netto till slutändan som ni ska leva av. Jag tror att det där stage-setet som vi fick till där kostade ungefär som en smärre lyxvilla för att användas på en turné. Sen hamnar i något jävla förråd i London någonstans. Gick inte ens att sälja skiten för skrotvärde, det var ingen som var intresserad av det. Man såg inte det här i pengar, man såg det liksom att vi ville bjussa på, vi ville liksom, nu jävlar ska vi slå alla på käften med dundershow. Sen om det kostade 1 miljon eller om det kostade 100,000, det sket vi liksom. Fanns det pengar att lägga på ett sånt stage, då fanns det pengar att göra en si och så show med de och de effekterna och det ljuset. Då tog vi det. Snarare än att vi liksom räknade med att bantar vi på produktionen så får vi mer pengar i fickan i slutändan. Vi var väldigt unga när vi signade ett sånt här tjockt kontrakt från Sony i New York. Och det var ingen möjlighet att vi kunde läsa igenom det själva. Det skrev ju vi under på en fikapaus under tiden vi spelade in på en skivinspelning med fikarummet i skivstudion i princip. Och då var det ju att nu måste vi skriva på det här, vet du, för att nu, om det inte skrivs under nu, då blir det en jävla massa strul med skivbolaget. Och vi har förhandlat att nu måste det ske liksom, och så vidare. Ingen koll alls vad det gällde det ekonomiska, utan vi var överhuvudtaget inte intresserade. Kollen kom väl upp mot slutet och det var väl också det som gjorde att vi gjorde oss av med Thomas Hertman som manager. Det hade väl med att göra att vi började bli lite mer ekonomiskt intresserade så att säga. Och undrade lite grann vad pengar tog vägen och sådär. Ja, frågan var manager. Någon frågar vad alla pengar tog vägen, frågan var manager. Så därför säger jag blir lite fed up, du får ursäkta. Jag tycker det är en grej som förföljer mig genom åren och jag har rent samvete, jag sover jävligt gott om nätterna. Jag har då i varje fall inte kommit undan med några pengar. Den saken är glasklar.
om vi nu hårdrar och säger att det var en person som skrev alla låtarna. Så ska man ut och göra en turné. Och på den turnén så gör man då reklam för de här nya låtarna som en person har skrivit. Och ingen tjänar några pengar på den här turnén då. Då blir det väldigt ensidigt var pengarna hamnar. Men det är ju någonting som man kanske har, som vi började se mot slutet. Det hade vi inte en tanke på innan, utan det var ju bara kul att vara ute och spela. De här grabbarna gjorde mer pengar än vad andra musiker i deras värld normalt har gjort. Och vad de har gjort mer om, det kan inte jag säga. Men titta vad Joey Tempest kommer ut med. Och då kan jag säga, det är fan, ta mig inte någon kommunistisk värld i skivbranschen. Är du duktig och du skriver låtar och du gör hela den grejen, då får du också betalningen. Så enkelt är det. Om du är back i ett hockeylag där Wayne Gretzky är målgörare och Wayne Gretzky drar in $20 miljoner i årslön och du ska bara se till att skydda honom, du ska puckla på alla andra som är där, då får du $500,000 för det. Men du spelar i samma lag och du får vara med på samma flygplan och du spelar i samma liga och vara stolt och glad över det. Så enkelt är det ju. Redan 1988 började de svenska skattemyndigheterna intressera sig för Europes ekonomi och krävde att gruppens inkomster skulle beskattas i Sverige. Europe upplöstes 1992, men skatteprocessen pågick tills för några månader sedan då regeringsrätten avslog Europes överklagan och gav skattemyndigheten rätt. Ja, vi har ju med jämna mellanrum dimpit ner inbetalningskort i brevlådan. Vilka har varit nästan, ja, det har varit lite humoristiskt så här. Man kommer till, jaha, inbetalningskort och så läser man på det då så här. Jaha, 17 000, vänta, hur många nollor är det här? 1,7 miljoner. Ett vanligt inbetalningskort, postgiroblankett liksom. Så där har man ju ramat in. Det är lite roligt egentligen. Men vad innebär det här för din del? Hur kommer du att betala in de här 1,7 miljoner? Nej, jag har inte de pengarna. Så att för mig innebär väl det att jag får leva på existensminimum en tid och sen förhoppningsvis avskrivs ärendet om några år. Om man är en fri man igen. Joey Tempest bor numera i Irland och är skyldig svenska staten 2,1 miljoner kronor. Europes övriga medlemmar har en sammanlagd skuld på cirka 6 miljoner kronor. Managern Thomas Ertman gick i personlig konkurs 1992 och flyttade till Norge. Idag bor han i New York och arbetar med världslanseringen av det norska bandet Babelfish. Han säger att de ska bli lika stora som Europe.